Hej hej på er, jag hoppas allt är bra. Idag så tänkte jag göra en makeup-video. Och i den här videon så kommer jag visa hur jag gör den här luckan. Så vill ni helt enkelt se hur jag har gjort den här ögonmakeupen så fortsätter ni att kolla. Precis som vanligt tar jag min ögonskuggsprimer ifrån Lorac och lägger på hela ögonlocket. Nu tar jag färgen Sand ifrån mitt Anastasia Contour Kit och lägger över hela ögonlocket. Det är för att skuggorna ska bli lättare att blanda. Ifrån samma kit så tar jag färgen Fawn, jag tror man uttalar det så, och lägger i globlinjen för att det ska bli en finare övergång till de andra skuggorna. Nu tar jag färgen Selfish ifrån min Nude Tone-palett ifrån The Balm och lägger över hela ögonlocket. För att få lite mer djup i sminkningen så tar jag färgen Silly ifrån samma palett och lägger i yttre kanten utav ögat. För att få fina övergångar bland färgerna så är det viktigt att blända. Så blända tills ni känner att det inte finns några skarpa kanter kvar. Nu lägger jag färgen Sassy i inre delen utav ögat för att ljusa upp lite. Sen blandar jag färgen Selfish och Silly och lägger under den nedre fransraden för att binda ihop hela makeupen. Och nu kommer jag att tightlina min övre fransrad. Och det gör jag med skuggan Serious ifrån samma palett. Nu var det dags för mascara och jag lägger den först på nedre fransarna och sen på övre fransraden. Men ni har ju sett det här 1000 gånger så det blir bara en litet klipp. Då var makeupen klar och här är resultatet. Jag hoppas ni tyckte om den här videon. Då får ni gärna ge en tumme upp. Och ni får jättegärna kommentera förslag på makeup-videos ni vill se. Om det är någon speciell typ färg ni vill att jag ska använda. Eller om det är något speciellt tema. Ja, ni får liksom helt enkelt komma med förslag. För det vore jag jättetacksam för. För ibland snurrar man in sig på typ lite liknande makeuper. Men jag hoppas i alla fall ni tyckte om den här. Gilla, kommentera och prenumerera för att inte missa några videos. Så ses vi snart igen. Hejdå!